Manus, vit flöjd och röda kåkar. Men ändå förstod han allt och ändå kan du balans. Han kan vara sig själv när den åker utomlands. Vit öl och gröna påsar. Vi trevar efter känslan. Fredag den 25 i vårt välfärdssamhälle. Låtsas vi som det regnar. Ofta som i England. Svenne går gör som vi nu. Eller går köp ett liv nu. Fast hon innerst inne inte brinner någon mer. Men hon driver ett antal hemsidor som handlar om någon minoritet för hon. Jag vet inte riktigt vart jag ska, men jag ska komma dit. Moral och etik säger mig att laga mig skit. Wiggersen vet nog att Sverige är ett tryck. Men verklighetsflykt ger dem en identitet. Själv blir jag när ni tycker till om snok. Till en sagolik vardag där jag får vanligt liv. Jo, så gör som vi, överdriv. Eller gör som många andra gör. Köp ett liv. Vi har det här ifrån nu. Bort från ditt viriga medelklass någon liv. Ta dig härifrån nu. Bort till en skrämmande spännande svennetron. Alla följer samma norm. Man blir stött i samma form. Alla döljer samma sorg. Fan, det är nog för att Sverige är så tryggt. Som vi tar den verklighet till flykt. Ta dig härifrån nu. Bort från ditt viriga. Come on, det är ifrån nu. Bort till en skrämmande spännande.